Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom procentenheter. Vad skulle ni... Det viktigaste att ni måste förstå här är att det finns skillnaden mellan ordet procent, alltså andelen procent, och procentenheter. När vi pratar om procentenheter så tar vi bara skillnaden mellan 2% värde. Så till exempel, räntan höjs från 3% till 6%. Alltså från 3% till 6%. Så om vi tittar skillnaden mellan dem, alltså 6%, så tar jag med 3%. Då har vi 3% enheter. Men om frågan är hur många procent höjs det? Så ni måste kunna använda fortfarande gamla värde, nya värde, skillnaden. Och då tar vi förändringen. Gamla värde är 3%, nya värde är 6% och skillnaden är 3 procentenheter. Då tar vi skillnaden. Skillnaden är 3, dividerar man det gamla värdet som är 3. Så har vi 1, multiplicerar med 100. Procent, då har det. Så det betyder, om man säger räntan höjs 100%. Det är sant också. Men räntan höjs med 3 procentenheter, det är också okej att säga. Ska vi titta på några, ett exempel som ni har i boken. Banken sänkte räntesatsen från 5% till 4,4%. Och hur stor var räntesänkningen? Så har vi här A. Så har vi 5%. Nej, inte sånt nu. Subtraherar med 4,4%. Och det måste vara 0,6 procentenheter. Det är jätteviktigt att ni måste skriva procentenheter när ni menar procentenheter. Och skriva procent när ni menar procent. B. Procent. Så B är då. Så har vi gamla värde. Det är 5%. Nya värde. Så har vi 4,4%. Och så har vi, vad säger jag, skillnaden är 0,6% enheter. Så förändringen nu. Är skillnaden 0,6 dividerat med gamla värde 5. Så 0,6 dividerat med 5. Nej. 0,6 dividerat med 5. Så är det 0,12. Multiplicerar vi med 100% så får vi 12%. Vill ni göra det på annat sätt så har vi förändringsfaktor. Vad jag kan göra. Förändringsfaktor är lika med. Har ni nya värde. Så 4,4. Du där med gamla värde. 5. Så har vi 4,4. Du där med 5. Så har vi 0,88. Multiplicerar vi med 100%.
Så får vi 8,8%. Så förändringen nu. Är lika med 100%. Subtraherar med 8,8%. Så 12% är sänkningen. Den här sänkningen, den här 12% som vi räknade är. Det sänktes med 12%. Men det är bara 0,6% enheter. Så jag hoppas att ni lär er lite i alla fall om den här, det här avsnittet. Och lycka till i pluggandet.